fokusera lite mer på det som ligger bakom gängvåldet och vad man kan göra för att förebygga det. Undersökningar visar att Sverige ligger i Europatoppen när det gäller dödsskjutningar av unga människor. Mm. Vad beror det på? Det var, om man går tillbaka lite grann i tiden så var Sverige förskonad från den här typen av brottslighet. Alltså andra länder hade det problemet och då kanske vi inte riktigt såg det komma. Och det här har utvecklats under lång, lång tid. Vi hade förut våldsbrott och dödande som var mer inom låsta dörrar så att säga, i en lägenhet mellan missbrukare eller i nära relationer. Det har minskat. Nu har vi den här typen av brottslighet istället. Och, vi kanske inte såg det komma. Nu har vi från dag ett när jag tillträdde arbetar vi med just detta. Se till att knäcka den organiserade brottsligheten. För nu sker ju dödandet ute på gator och torg. Men vad beror det på att just Sverige sticker ut här? Som jag sa så tror jag att vi hade ett annat dödligt våld i Sverige förr som då har minskat. Medan andra länder hade den här typen av problem. Och vi såg nog inte det riktigt komma att också Sverige skulle kunna få den utvecklingen. Och det här är någonting som har skett under lång tid. Så det... Varför har vi fått det då? Ja, men återigen, vi har inte varit riktigt förberedda på att det också skulle kunna drabba oss. Vi hade inte den typen av våld då, men nu har vi det och det är därför vi måste bestämma oss. Och riktningen är glasklar, bestämdheten för att se till att vi visar att samhället är alltid starkare än brottsligheten och det ska vi måste vända på det.